Det behövs någon som tar ledningen och säger så här ska vi göra, så att man som sjukvårdspersonal slipper tänka för mycket själv, utan man behöver faktiskt bara kavla upp ärmarna och jobba när man jobbar som sjukvårdspersonal. Då ska man inte behöva fundera och leta efter riktlinjer och leta efter information, för det sinkar bara. Man behöver hjälp. Alla de erfarenheterna gör att vi, jag tror att vi kanske har ett annat lugn. Man kan se det på ett annat sätt. Här har vi rent vatten, här kan vi tvätta händerna. Eftersom det här är en ny sjukdom så är det, ja, det är nytt för alla. Just med det här specifika viruset så vet man ju inte allt ännu. Och sen tror jag också att de som jobbar på infektionskliniker, de är vana. De kan det här liksom. Det är inga konstigheter egentligen. Men för andra så tror jag att man är inte van vid att jobba med skyddsutrustning. Och att när man inte vet hur man ska göra, att det skapar lite oro. Och sen tror jag att hela samhället just nu är oroligt för att det är så mycket osäkerhet. Och då tror jag att det är bra att skapa en utbildning eller ge information som kan lugna ner lite. Och grunderna kan vi redan. Det är bara vissa saker som behöver klarifieras.